inte gillar vår chef. Vi exploaterar det samma som vi ser själv just det. Man kommer nästan ända ut med buss nu. Undantagen görs av de som har med sig hund. För de måste ha en ryggsäck som man stoppar med hunden i för att få åka buss. Det är smidigt med Sankt Bernhards hund, ja. Lyckligtvis har vi bara två små hundar med inga ryggsäck. Vem bryr sig om ett par trasiga skor? Patricia lyckas aldrig hitta de här ställena där alla donarna äter. Där maten är god. Här är hela gänget på lunch. Det är fullt hus. Vägen utanför är kantad av bilar. Och maten är härlig. Ja, du satsar nu på tian som är hetast. Det finns en som har nummer 10. Okej, men nummer 10 är hetast. Här kommer nian. Segerfavoriten. Vedarbiten tränare. Egan ser lik. Det här är jättespännande. Jag satsar massvis med pengar. Och vi väntar på att hästen ska starta. Nu får de iväg. Nummer 9 vann. Här inne sitter nu alla de som har förlorat på galopptävlingen. Men firar det att de inte satsar mer än de kan förlora. Och det finns ett franskt uttryck för det här. Det kallas för happy hour. Här är då vill. Det är bara ett kvarter från stranden och vi ska gå ett middag på restaurangen som är bakom en ryggus. Men det är fint med det här korsvirkeshuset och allt. Till och med det här stora. Men vi ser det vinter och luckorna är stängda. Och där är restaurangen vi ska gå på. Honfleur. Ja, det är tantparkour för hela slanten.
Tant parkour. Ja, kungen är över alla här under trädens gröna höjd. Jag har nått upp i högsta topp, men ännu är jag ej nöjd. And the dogs are just admiring you. Home sweet home. Mm, det var roligt så länge det var, men det är också känt att vara hemma. Det är det.